Lidköpingssonen Gustav Norlin. Gravius mot Bosajen, där är han snabb, Elias Bosajen. Och hinner före, petar han förbi Viktor Eriksson. Han gör det bra, det Eriksson, och ut till ett inkast för Degerfors. Berg här mot Viktor Eriksson som kliver in rejält i närkampen. Bra gjort av Eriksson. Och det där är fint av Samuel Gustafsson på djupet för Tobias Sana med ett jättechans att göra sitt första mål i Häcken. Rundar Vajsakovic, blir neddragen, va? Ingen straff för Sana. Nej, ingen straff för Sana. Häcken skapar efter 18. Minst en minut kvar så Elfsborg hinner med ett anfall till. Kommer här igenom Rasmus Alm. Viktor Eriksson rensar. Ja, då blir det frispark dessutom för den här situationen. Ny brytning från Abdirahman. Ja, räddat upp sitt eget misstag lite grann där. Abdirahman, farligt läge att tappa bollen när AIK var felbalanserade. Bra gjort i andra läget. Magashi. Vi ska mot Engblom. Tampas med för Eriksson. Gar undan bollen, kvar i spel till Deskost. Det där är bra gjort av Eriksson som snabbt är tillbaka på rätt sida. Alfonsi, han tar med sig den här bollen. Bra gjort av Alfonsi. Vidare på Kunst, men då är passningen för knapp. Men det är åt andra hållet som det händer. Med Dennis Olsson som kliver rakt in i straffområdet och gör det svårt för Värnamo försvaret. Och vinner hörna på det. Där då är det Häckenboll istället. Uddenäs på språng här borta. Det Fris täcker upp. Eriksson gör det där bra. Hjälp av Brändon. Mästa laget fick med sig en poäng då. Markovic som vänder runt och sätter fart vidare till Kristoffer Nyman. Bra brytning av Viktor Eriksson. Eriksson. The Freeze satte fart ute till vänster. Lindström är där och Näström tappar bollen. Han är mycket, mycket snabbare. Näström fastnar lite grann i gräset. Och Viktor Eriksson, ja det där är fint att se. Och applåder också nere från sidan. Kostanic. Den bollen hittar fram till Jonas Lindberg. Viktor Eriksson in i bollen för Värnamo. År. Två mål och två assist har han hunnit med. Starkt utav Viktor Eriksson. Viktor Eriksson. Och så här. Inte jättebra spelat, men många håller sig kvar där inne. Nu kommer lyftningen från Wanderson och Oliveira. Den är bra! 1-0! Kanten kommer lyfta på bortre. Och den är framför fötterna på Jorinomo som gör en gubbe, två gubbar här. Högerbacken gör mål, Vinsan. På en förlupen boll så dyker den upp på Svin.